Kanske är det pappa och Johanna borstar tänderna. Här, hon borstar noga. Alla tandtråd borta. Godnatt. Våra tjejer har nu springtävling. Vi springer ett lopp. Okej, nu har jag börjat filma. When you feel so tired, you can't sleep. Stuck in rivers. And the tears come. Så kan du vända sig mot andra hållet. Lika långt. Jag tänkte lite extra här då. Ja. Jag bara, vi har lånat kameran ofta jag vill. Ja, vi får det. Precis där jag vill. Det här, nu gör jag inte det. Jag lånar precis när jag vill. Ja. Själv också. Nej. Här är Robby. Här är Robby. Ja, men. Vad kan vi göra åt det här hållet också? Vad ska du göra, sa du? Är du beredd nu då? Karo ska åka. Pappa! Jag vill se! Oj! Hej då tjejer! Hej då! Hej då! Var satt du med bild? You never try, you'll never know just what you were.